Hawaii, I guess. Tycker du hänger med där? Ja, idag så ska jag cykla till Varberg, men med tåget. Tack så jättemycket! Varberg är bara helt fantastiskt. Det är jättebra att cykla här. Och nu väntar jag på Susanne och Hans som är på väg. Jag vet inte riktigt var de bor, men vi skulle träffas här i hörnet vid Drottninggatan. Hej Annika! Hallå! Alltså vilken... Välkommen till Varberg! Vilken stad ni har! Ja, men jag har en fin stad! Helt fantastiskt! Ja, det är det. Helt... Ja, det är bra. Det är väldigt bra livskvalitet i Varberg. Alltså, och den... Jag tog med mig lite blommor till dig. Från Belinda Wigerfeldt. Nej, Belinda Wigerfeldt, den här ekologiska blomsterodlingen. Ja. Den här växer så himla. Och vi har mycket möten, mycket möten. Alltså det är ju vår sammanträdesrum som vi kommer över. Och sen har jag mitt hotell där. Alltså vad härligt hus. Ja, alltså det är ju bara att man älskar. Det är grillad paprika. Riven halloumi, riven mozzarella i den. Claude Roy har vi. Claude står för våra efternamn. Claude Beckard. Men Claude står också för hans konstnärskap. Och Hoyen står för min del. För jag har arbetat med, och gör det fortfarande med, cykelutveckling i Sverige. Alltså cykelturismen, hur den kan utvecklas. Och var projektledare för att affärsutveckla Kattegattsleden. När den kom till Sveriges första nationella cykelled. Och ett Ohoj-event bygger på cykla, smaka och lära. Det är grundbulten i eventet. En annan grundbult som vi nog inte riktigt tänkte på men har förstått. Det är att jag är cykelguide och är med gänget i 4,5 timmar. Hans är också med gänget. Se till och dukar upp depåerna ute i naturen så när vi kommer fram så är det färdigt. Men då tar man oss över att vi kör quiz. Vi vill testa intelligensen hos våra deltagare. Så vi är lite hårda där. Så vi kör ju när Ost och Hoj Sverige runt. Och då ställer jag en fråga per landskap så att säga. Mm-hmm. Ja, de landskap som vi... Det var Skåne, Östergötland och då kan det ju vara lite språkfrågor. Till exempel vad hellövad betyder. Vet du det? När vi är klara efter 4,5 timmar, då har människor möts och fortsätter ofta. På tal om koncept så har jag jobbat med reklam i hela mitt liv. Och då handlar det om att man byggde koncept. Och ett bra koncept är alltid så att man har en grundidé och sen kan man mångfaldiga den. Idén. Mm. Och det här är exakt den typen av koncept. Jonas är jag ju författare också. Så när jag stod där med min liksom brandslang mitt i natten så kände jag, det
här blir en jävla bra story också. Det här kan jag skriva om. Så det har jag börjat göra. Hur som helst. Men Malin Lundskog, ja, från den här lilla ön Knippla i södra Bohuslän. Och jag är författare, bloggare, poddare, krögare på paus. Är jag något mer? Hälsokonsult. Ja, exakt. Herregud. Mm. Jag jobbar ju med hälsa också, så både mental och fysisk träning. Och det är du som har berättat allt om existentiell hälsa för mig. Just det, det hade vi ju möten om, du och jag. Eller så här. Och jag cyklade ju vart jag skulle när jag bodde i Göteborg i princip. Och men inte riktigt lika lätt när man då bor på en ö. Alltså glesbygd, det är längre. Ja. Men myrstegsrevolutionen. Ja, just det. Från min bok Glad, fri, stark. Mm. Hur vi förändrar och behåller vanor. Mm. Goda vanor helst då. Mm. Och det är ju genom myrsteg, eller mycket, vi har hjälp av att ta den där mini-mini-stegen. Ja. Inte bara, för att det är ju så många som bara, nu ska jag nyårslöftet kötta på, precis, efter semestern eller nyår och sådär, som jag ska göra. Att istället, men tålamod och ta de där små, små, små stegen. För vi lurar ju hjärnan och tror det, jaha, det är så här jag alltid gjort, men jag märker inte att jag har gjort det längre. Dagens uppdrag var att kolla hur är Varberg som cykelkommun. Och jag kan säga att det var fullständigt tummen upp. Helt fantastiskt. Ja, då var jag tillbaka i Bjuv och det har faktiskt gått jättebra att åka tillbaka med tåget och jag kom ju fram även dit. Så stort tack för att du har tittat och mötet i Varberg blev helt fantastiskt. Så våren 2023 så lär ni kunna vara med på resultatet.